Tack så mycket. Nu går det vidare till Markus Wiechel från Sverigedemokraterna framförande. Varsågod. Tack, herr talman. Sverige är ett bra land och jag är stolt över att kalla mig för svensk. Vi lever i frihet, demokrati och välfärd. Men tyvärr är inte allting bra. Långt ifrån bra. 2012 registrerades hela 19 000 nya pensionärer hos Kronofogden. Och vi har 800 000 pensionärer som idag lever helt eller delvis på garantipension. Samma pension som idag innebär 7 000 kronor för en gift pensionär eller drygt 7 800 för en ogift. Antalet vårdplatser i Sverige har minskat. I genomsnitt är antalet disponibla vårdplatser per 1 000 invånare 2,7, vilket är under EU-snittet på 5,3. Norge och Danmark har omkring 20% fler vårdplatser än Sverige. Och Finland har mer än dubbelt så många vårdplatser än Sverige. År 2013 personuppklarades 10% färre brott än föregående år. Den svenska skolan är i förfall och antalet utanförskapsområden i Sverige ökar. Listan med saker som inte är bra kan tyvärr göras mycket lång. Den kan göras lång på grund av ett kapitalt misslyckande när det kommer till prioriteringspolitiken. Ja, prioriteringar, det är det som politik handlar om. Oavsett vad övriga partiers ledamöter i denna kammare tycker om det. Det finns ett område som vare sig det är rödgröna eller alliansen vill omvärdera, och det är invandringspolitiken. Nyligen släppte Migrationsverket sin uppdaterade kostnads- och verksamhetsprognos. Där framgick att prognoserna kraftigt revideras upp och kostnaderna väntas öka ytterligare med 17 miljarder kronor. Och det här är utöver de enorma summor som regeringen redan har budgeterat för. Då är det minsann ingen som ifrågasätter, förutom Sverigedemokraterna. Vi är det enda som också vågar diskutera frågan om prioriteringar öppet. Vi anser inte och kommer aldrig anse att Ulla, Sven-Erik eller Gudrun ska vanvårdas på sina äldreboenden för att pengarna istället pumpas in i en totalt havererad massinvandringspolitik. I grunden handlar det om enkel matematik. Eller den borde egentligen vara enkel för de allra flesta. Ju fler som kommer hit, desto högre kostnader och desto mindre pengar kvar till trygghet och välfärd. Enligt Migrationsverket antas nu så många som 187 900 nya personer kommer till Sverige under nästa år. Och då handlar det endast om flyktingar, anhöriginvandrare och arbetskraftsinvandrare. Sverige är och ska vara ett öppet land. Det står jag bakom. Men när invandringen till ett litet land på drygt 9 miljoner människor börjar närma sig 200 000 per år, ja, då har det gått för långt. Och vår inställning är ett tydligt och bestämt nej till fortsatt massinvandring till Sverige. Sverigedemokraterna vill skapa en invandringspolitik som är human, effektiv, konsekvent och rättssäker. Vi vill göra den mer ansvarsfull genom att begränsa den i termer av vad Sverige som land klarar av. Precis som våra grannländer har gjort. Vi vill göra flyktingpolitiken effektiv genom att för mindre pengar kunna hjälpa fler i närområdet. Våra viktigaste verktyg och förslag för att skärpa asylinvandringen. Vi kan uppnå en skärpt asylinvandring genom att efterleva Dublinförordningen och begränsa flyktinginvandringen till en mindre mängd flyktingar som uppfyller kraven i FN:s flyktingkonvention samt ett antal kvotflyktingar. För det andra måste vi införa strikta försörjningskrav på asylinvandrare eller anhöriginvandrare. Naturligtvis ska individer som har kommit till Sverige kunna få återförenas med sina familjer. Det är en självklarhet. Men då ska den härboende invandraren ansvara för försörjningen.
Ett fullt rimligt krav tycker vi, och sannolikt de allra flesta, förutom ni övriga i kammaren. För det tredje måste vi ändra arbetskraftsinvandringen och göra den behovsprövad. Det är inte rättvist att Sveriges nära 400 000 arbetslösa inte bara ska behöva konkurrera med andra arbetslösa om de jobb som finns, utan även med billig, lågkvalificerad arbetskraft från andra länder. Vi har tidigare lämnat förslag på ett blåkortssystem som både garanterar att de som kommer hit varken konkurreras ut av inhemsk arbetskraft eller blir en belastning för samhället genom låga löner. Tillsammans på riktigt kan vi bromsa den oresonliga utveckling som vi nu ser i prognoserna. Herr talman, det finns även en annan aspekt av nuvarande invandringspolitiken som jag vill passa på att lyfta i denna debatt, nämligen den om kommunerna. Inte nog med att statens finanser urholkas, så är utvecklingen liknande för de olika kommunerna runt om i vårt land. Enligt en pilotstudie som har gjorts mellan Migrationsverket och SKL konstateras att kostnaderna för invandringen vida överstiger de ersättningar som kommunerna får från staten. Ersättningen för kostnader för förskolan är så låg som 55% av kommunernas ökade kostnader. För skolan ligger den på cirka 80%. I nästan samtliga politikområden talar man varmt om det kommunala självstyret. Men i detta fall tvingas kommunerna lägga sig platt. Trots att de som bäst har insikt i vilka förutsättningar som finns i kommunerna, det vill säga kommunerna själva, förutsätts idag att alla kommuner, citat, ska ta ansvar. Det här är ett ansvar som de aldrig har bett om och i många fall inte klarar av. Sverigedemokraterna förespråkar ett riktigt kommunalt självbestämmande, även i detta fall. Herr talman, i regeringens budget utgör de sammanlagda kostnaderna för utgiftsområde 8 under 2015-2018 hela 65,3 miljarder. Lägger man även till den starkt länkade kostnaden för utgiftsområde 13, integration, så uppgår summan till 151,6 miljarder. Lägger man till Migrationsverkets ytterligare behov på 17 miljarder så ges 168,6 miljarder. Och då är fortfarande inte välfärdskostnaderna medräknade. Ni ser, dagens situation håller inte. Det förstår vem som helst. I vårt budgetförslag har vi kraftigt skurit ner på dessa anslag och prioriterar istället en återuppbyggd välfärd för både unga och gamla. Avslutningsvis, herr talman, vill jag bara vara tydlig med att jag och Sverigedemokraterna står bakom samtliga SD-reservationer i betänkandet. Men för tids vinnings skull yrkar jag enbart bifall till reservation 1. Tack. Tack så mycket. På Markus Wiechels anförande har replik begärts av Carina Olsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Jag har mycket svårt att förstå den logiken som Markus Wiechel börjar prata i talarstolen om äldreomsorgen, pensionärernas situation. Och då är det ju efter att Markus har aktivt tagit ställning till en budget som har lägre på de anslagsområdena. Och också hörde jag Markus ta upp förskola och så vidare, och det är ju samma där då, att Markus har röstat på en budget som har ett lägre anslag på de områdena. Däremot på det område som vi diskuterar idag så är det ju så att när ramarna togs här i kammaren så röstade ju faktiskt alla åtta partier på samma budgetram. Sen så förstår man ju inte logiken i resten sen då, att man hävdar att man har två förslag då, att man väljer vilket man debatterar vid olika tillfällen. Och det skulle jag gärna vilja ha klarhet i. Jag brukar beteckna mig själv som normalbegåvad, men det här övergår mitt förstånd, kan jag säga då. För jag förstår inte hur man kan debattera två budgetar samtidigt och också välja i vilket sammanhang man ska hävda den ena budgeten framför den andra.
Så att det skulle jag gärna vilja ha ett klargörande, för ni hade ju kunnat ta ställning på ett helt annat sätt när det handlar om att säkra och trygga äldreomsorg, sänka skatten för pensionärer, mer pengar till förskola, skola, det som du pratar om, välfärdens förutsättningar. Så att det vore bra om vi fick ett klarläggande här när man väljer det ena eller det andra. Tack så mycket. Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Tack, herr talman. Och tack för frågan. Nu är det så att vi har röstat för Sverigedemokraternas budget. Det är Sverigedemokraternas budget vi står bakom. Sen är det ju så också att vi, om vi säger så här, vi är invalda i Sveriges riksdag för att ta ansvar. Och vi vill företräda en politik som präglar en, eller som skapar en positiv samhällsutveckling. Och det går före eventuell praxis som andra partier har skapat. Vårt ansvar här i Sveriges riksdag är för en politik för Sveriges bästa. Och det gör vi genom att gå emot massinvandring som övriga partier förespråkar. Och det är den här massinvandringen som orsakar väldigt många problem. Tack. Tack, Carina Olsson, Socialdemokraternas slutreplik. Tack så mycket, herr talman. Då undrar jag lite om Markus Wiechel har varit ute och sett hur den verksamheten ser ut när det handlar om äldreomsorg, när det handlar om förskola, när det handlar om de exempel som jag tog upp i Västra Götalandsregionen, att det är läkarbrist och man nu har varit ute och sökt efter läkare och då ordnat ett system som man skulle kunna validera och också ha en språkundervisning för sjukvårdssvenska. Och då går det ju lika bra att det är läkare från Holland, Spanien, Syrien och så vidare. Och då när vi tar upp den samhällsekonomiska konsekvenserna, det exempel som jag tog i talarstolen på Maher Abbas, han är alltså utbildad barnläkare och kunde börja jobba efter 1,5 år. Och då kanske Markus Wiechel kan fundera på att räkna ut hur mycket som man sparar då, om man ska se människor i siffror då, och räkna på, eftersom det var också det som Markus anförde i talarstolen, att det inte går att förena, så ser vi ju att det tydligt går att förena. Och det jag tog upp om i barnomsorg, i förskola och äldreomsorg, så hörde jag att Markus tog exempel på väldigt det som är traditionellt svenskarna. Men när man tittar på de anställda inom äldreomsorgen så är det ganska vanligt med Jasmin, Abbas, Helena, Fatima, den typen av namn. Och det är inte traditionellt svenska, men vi ser ju att det finns en förkärlek för att lyfta fram, för det har vi ju hört hela dagen här om fosterland och annat så här. Och också då att man står för alla medborgare, men då, hur drar man då gränsen med medborgare och hur ser man på lönsamheten och hur ser man på de verksamheterna om de skulle tas bort ifrån verksamheterna? Tack så mycket. Markus Wiechel, Sverigedemokraternas replik. Tack, herr talman. Ja, för det första så är det väldigt populärt bland företrädare för de såväl övriga oppositionen som från regeringen, som Carina Olsson företräder, att lyfta fram alla de positiva egenskaperna av den invandringspolitik vi har i Sverige idag, men, och då ofta lyfta fram högkvalificerad arbetskraft så som läkare, som vi faktiskt är i stort behov av idag. Som jag sa i anförandet så är Sverigedemokraterna för den sortens invandring. Är så att vi har behov av läkare, så genom blåkortsdirektivet som vi har föreslagit här i Sveriges riksdag, så ska personer som vi är i behov av fortsatt kunna komma till Sverige och bidra. Det är en självklarhet för oss. Så jag ser inte riktigt hur man kan blanda in det i kritiken mot vår invandringspolitik. Och sen kan jag också passa på och säga då att när det gäller verksamhetsbesök, så jag tror att jag och även andra sverigedemokrater har varit ute i flera verksamheter och sett vilka fantastiska insatser väldigt många människor som har kommit till Sverige gör. Men det har ingenting med de problem som skapas på grund av att alldeles för många också kommer hit och belastar systemen. Och det är lite det som jag lyfte i mitt anförande, om vilken belastning det är för samhället i stort. Skulle det bara handla om de människor som kommer hit och bidrar väldigt mycket till Sverige, då skulle det inte vara ett problem. Men det är ett problem och det ser i stort sett alla utom vissa politiker i denna kammare. Tack. Tack så mycket. Replik.